Jag ska lösa den här olikheten och då vill jag att X ska bli ensamt här i mitten. Så jag skjuter ut allt det andra på båda sidorna här av vardera olikhetstecken. Så för att få bort minus 5 så måste jag addera 5 här. Men då måste jag addera 5 där och jag måste addera 5 där. Så då får jag 0 plus 5. Det blir 5 är mindre än 3X. Mindre än 1 plus 5 som är 6. Och sedan så delar jag med 3 där, delar med 3 där, delar med 3 där. De två tar ut varandra och jag får 5 tredjedelar mindre än x som är mindre än 2. Så här, här har jag svaret på den här uppgiften.